Ja, med det så vill jag lämna över ordet till kvällens inledare, Stellan Skarsgård. Jag var ombedd att sjunga den i en film en gång. Det gick inte. Det var väldigt kul att höra. När jag började som handelsresande i gester för några decennier sedan på början av 80-talet, började resa runt i världen, så slogs man över hur man blev bemött som svensk. Man var annorlunda än alla andra nationaliteter. Framförallt i tredje världen, som det då hette, i Östeuropa, i Ryssland. Men överallt så behandlas man på ett särskilt sätt då. Alla sa, Sweden. Och det där kom sig av inte den svenska synden som vi visar upp på filmen. Inte Ingmar Bergman eller Anita Ekberg eller något sånt där. Utan det kom sig av vad vi stod för internationellt i vår utrikespolitik. Och vi var väl inte... Alla visste ju att vi var ju inte snövita, vi tillverkade vapen som alla andra. Men vi försökte vara lite vitare än de andra. Vi var inte riktigt lika solkiga. Och vi fick rykte om oss att stå upp för nedrustning, för fred, för humanitära frågor. Olof Palme var mer känd än Ingmar Bergman på den tiden i världen. Och det där var ju någonting som man var väldigt stolt över. Och man kan säga att Sveriges röst betecknades som en röst av förnuft. Men nu är det som sagt en debatt i tidningarna här som föreslår att vi ska gå med i NATO. Och det förändrar ju allt. Det förändrar vår frihet att uttrycka oss på ett mycket märkligt sätt. För att vi kommer att betraktas som lierade med en av stormakterna när vi går med i NATO. Och det kommer att kasta en färg över allting vi säger och gör. Det finns 4 stormakter i världen. Det är Kina som är den befolkningstätaste. Det finns Ryssland som är det fattigaste och minst militärt kapabla. Det finns USA som är den definitivt mest militärt kapabla. Och så finns det Europeiska unionen, så vitt jag gör. Vi tillhör ju en stormakt, även om vi inte har gemensam utrikespolitik. Vilket kan vara en svaghet men också en tillgång om man vill föra sin egen. Men vi är den största ekonomin i världen vad det gäller att sälja och köpa tjänster, importera och exportera. Och vi har den största köpkapaciteten i världen. Det är en stormakt. Men nu kommer förslag om att vi ska associera oss med en annan stormakt genom att gå med i NATO, som jag personligen tycker är en bizarr kvarleva från det kalla krigets dagar. Och också en sådan kvarleva som faktiskt kämpar nu för att hitta något nytt att göra. Jag tycker vi skulle söka oss inom EU för att hitta ett sätt att känna oss trygga. När vi associerar oss med USA och associerar oss med deras utrikespolitik, så måste vi också förstå att deras utrikespolitik grundar sig på en helt annan värderingsgrund än vad vi har. Där är det ju helt normalt att säga att man tycker att studenterna ska ha vapen i skolan för att känna sig säkrare. Vi ser det inte riktigt så. Och det där är en grundinställning som också leder till att en Ted Cruz, som kanske blir president om ett år, han kan stå och säga vi ska carpetbomba Islamiska staten. Det är ju förbjudet i internationell rätt numera efter Vietnamkriget. Men det är det naturliga responset från den kulturen på en krissituation. Och detta kommer vi att bli associerat med. Sen om vi själva är med och carpetbombar och säger nej, vi tycker det är kul att vara i säng med dig Ted, men vi vill inte vara med och bomba, vi bombar på vad vi vill bomba på. Det är en annan sak. Men kanske gör vi som våra NATO-grannar Norge och Danmark, som var med och invaderade Irak i den olagliga invasion som USA genomförde där med några vänner. Den här associationen tycker jag är katastrofal, för vi förlorar möjligheten att vara en självständig röst i världen.
Och som ni förstår så är det jag säger nu, det är precis lika ideologiskt färgat som de artiklar vi har sett i NATOs försvar nyligen. Och just därför är det så bra att den här utredningen har kommit. För här är det 7 människor med integritet från olika partier och med ett enormt kunnande som har försökt reda ut vad innebär det? Hur är situationen? I vilket läge befinner vi oss när vi fattar de här besluten? Och vart kommer de att leda? Så därför är det nyttigt för mig och för alla de som är för NATO att lyssna på de här människorna. Hans Blix blev ju en hjälte för mig åtminstone 2002-2003 när han ensam stod mot hela USA och bespottades, hånades, men ändå stod kvar stark, rak i ryggen och med sin integritet. Bush lyssnade inte på Blix, vi kanske ska göra det. Tack.